Med 10 hästar bakom startbilen så är det då klart för start till andra loppet vid 4-2 Åkerlund. Det är också provinskampen, struken nummer 8. Och de har nu 100 meter kvar till start. De är iväg, jättebubbla för 3 Bäcklös Tamlin, galopp även för 2 Vårbusan. Till ledningen blir det 4 Höstbo Lillemor. Där bakom följer nummer 5 Gulibjörn, släcks ner invändigt, gör 11 Stjärnepär. Vi har där utvändigt också 6 Bara Snygg. Där finns också nummer 7 Klackalva, invändigt finns nummer 10 Lennart Viking. Avslutar på innerspår, det gör nummer 1 Attack, har på sin utsida nummer 9 Zorn. Lucka diskvalificerad till nummer 3 Bäcklös Tamlin, Viktor Kylin Blom. Lucka till nummer 2 Vårbusan när Höstbo Lillemor kommer upp till 500 meter strax, har press på utsidan 5 Gulibjörn. Då kommer vi upp till halvvarvet på 1.23,4. Då pressar 5 Gulibjörn och tar över ledningen. Höst på Lillemor följer som andra. Vi har där först i andra spår 6 Bara Snygg, följs av 7 Klackalva. Invändigt som tredje häst nummer 11 Stjärnepär, skuggas av 10 Lennart Viking. Vi har där utvändigt också 9 Zorn. Längre ner finns nummer 1 Attack. De har nu strax 1300 meter till mål. Då pressar nummer 6 Bara Snygg på utsidan. Om ledande 5 Gulibjörn, där bakom 7 Klackalva, invändigt 4 Höstbo Lillemor, galopperar Klackalva nummer 7. Fortsatt press, övertag nu för 6 Bara Snygg som öppnar varvet på 24,0. Ut och andra spår där bakom nummer 4 Höstbo Lillemor, där finns också 9 Zorn, invändigt Stjärnepär. Vi har där 10 Lennart Viking. När vi nu går ut på slutvarvet 6 Bara Snygg leder, bakom där Gulibjörn. Vi har Höstbo Lillemor, Zorn, Lennart Viking, där finns också nummer 1 Attack. Rygg på ledaren Gulibjörn, Stjärnepär nummer 11 i det tredje paret invändigt, ansluter det bakom, det gör 2 Vårbusan. Där finns också 7 Klackalva när vi nu går ut på den sista bort i långsidan. Med nummer 6 Bara Snygg främst, Höstbo Lillemor finns på utsidan. Där är rygg på ledaren nummer 5 Gulibjörn, 9 Zorn i andra paret utvändigt. Då kommer attacken i tredje, 10 Lennart Viking, galopp igen för 2 Vårbusan. Galopperar ledande nummer 6 Bara Snygg, lämnar då nummer 5 Gulibjörn ensam där framme. Höst på Lillemor är som andra. Fram invändigt nummer 11 Stjärnepär, där kommer också i tredje nummer 10 Lennart Viking, nummer 9 Zorn försöker. Klackalva försöker återkommande på innerspår, nu uppe som fjärde. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen, leder gör nummer 5 Gulibjörn. Lennart Viking är på utsidan. I det andra paret utvändigt har vi nummer 9 Zorn som nu vrids ut i tredje. Letar lucka, det gör nummer 11 Stjärnepär. När upploppet nalkats för nummer 5 Gulibjörn. Här långt ut i banan kommer nummer 9 Zorn, mellan hästar Stjärnepär. Vi har Gulibjörn, Zorn, Hans R. Strömberg har kopplat ett grepp långt ut i banan. Stjärnepär närmar sig något på innerspår. Vi har nummer 9 Zorn som går undan med en längd. Han sitter blickstilla, Strömberg. Han vinner här med nummer 9 Zorn.